Hej och välkomna till Inet. Idag är det fredag och vi tänkte fira detta med att ge er ett paket som vi själva fått av HyperX. Den här damp ner i brevlådan, eller inte i brevlådan, men kom till oss för ett litet tag sedan. Vi tänkte gå igenom denna och se vad ni kan vinna. Vi kommer alltså tävla ut den här från och med idag och ett par veckor framåt eller någonting. Så nu tänkte vi helt enkelt bara öppna lådan, se vad ni kan vinna. För att klappa upp den som sådant. Vi ser. Det är skönt material på den där. Stor HyperX här. Briljant. Som ni ser så är det två våningar. Vi börjar med övervåningen och ser vad vi får med här. Till att börja med så har vi en HyperX-käpa. Perfekt när du sitter och gamar i solljuset. Vi har en Pulsefire FPS. Schysst optisk gamingmus. Testad av Navi. Rolig detalj. Sen har vi numera nästan klassiska Cloud Revolver. Det är ett riktigt stabilt gaming headset som passar både PC och konsol. Riktigt stabilt. Nu ser jag, vi tar ner denna. Här har vi en HyperX Fury S. En riktigt stor musmatta. Tippar på att det är en sån här fullängd som man lägger över hela. Så man har tangentbord och mus på den. Schysst grej. Sist ut så har vi Alloy FPS. Mekanisk gaming tangentbord med röda Cherry MX-brytare. Har själv klinkat lite på dem här. Riktigt stabilt. Väldigt bra byggkvalitet på de här tycker jag. De känns stabila. Så då, ja, det är det ni kan vinna. Och nytt hus till katten kanske. Se vad ni kan använda den till när ni har plockat ur de här grejerna. Så nu är det ju hur man ska vinna de här då. Vi har funderat lite och vi tänkte att i och med att det här är ett helt kit för att liksom kitta upp ett gamingrum. Så tänkte vi att ni får gärna skicka in något lite spännande bild. Senare att ni använder till exempel Imgur eller någonting. Ta kort på er nuvarande setup och kanske gör någon hint om att ni vill byta. Senare att ni är kreativa och att ni sätter er egen prägel på det. Ladda upp det på Imgur och så går ni in på inet.se/tävla. Vilket också finns i länk nedan och skicka med ett bidrag. Så kommer vi välja vinnare och om ett par veckor så kommer vi säga vem det är som kommer på det här paketet hemskickat till sig. Och det var egentligen allt. Hoppas ni tävlar och lycka till!